Det är lite väl högt här. Ja, det är jättehögt. Nu är det bättre. Det är ganska mycket. Ja. Vi är otroligt stolta och glada. Jag vet, det är fantastiskt mycket folk här. Det är underbart att se vi på repet som engagerade sig, arrangerade det här. Är ruggigt glad. Sen är vi lika glad att kunna presentera en av alla fall mer personliga med många andras favoritband. En gammal kompis, fotbollsspelare, numera inte fotbollsspelare. Ojo. Trio Ligo! Vi ser er. Vi börjar med en tango som heter Hej då spleen. Hej då missmod. Hej då vankelmod. Spleen är det du. Jag tänkte ringa upp till kyrka klockan sju. Men då kom lätt jag i och bjöd på billigt vin. Men jag blev inte lullig eller full när jag var faktiskt lite nere just när du. Du såg mig en signal. Vi går på stan, vi måste stanna till på en hamburgerbar. Jag bränner nu min sista stand på halvfabrikat. Norsko nummer 47 har ingen metafor utan dess ting. Nästan kåk och satte fingret på publikens reaktion. Detta citat från MTV kom mig att fly. Jag tänkte du, men märkligt nog jag log och springa turan du. Thank you.
Tack, tack. Tack så mycket. Nu kommer en låt som heter Purgatorio, vilket alla som läst Dante vet betyder skärseld. Man renas där innan man kommer till helvetet. Nej. Litteraturprofessorn är inte riktigt i kurant idag, utan i alla fall skärseld, lidande. Nu kommer en välkänd melodi som heter Jag säger någonting, som vi tillägnar TFLFC. Om du inte vill er själv, ännu en dag.
året. Strange. Jordi Manfred. Ja, jag ber om ursäkt för dröjsmålet, men vi fortsätter gladeligen. Ni minns para purgatorio, nu kommer paradiso. Det är mycket högtidligt. Hej! Känsliga personer kan ju lämna lokalen, eller rummet, men nu ska vi spela en låt som heter Koda. Mitt hjärta är trist.
I marginalen, ni vet, det är en liten bit på varje sida där man inte behöver skriva det som står på svarta tavlan. Där kan man rita gubbar och skriva saker som man själv ritar på. Glöm inte det. Yeah.
Ja, det är så, alltså, det var... Jag vill jag spela en tack. Tack.